Starten har gått. Mitt i banan, favoriten nummer 4, Sov gott, som är på väg till ledningen. Utifrån 5 Ancona vid rail finns 1 Golden Dreams mellan hästar, nummer 3 Appel Gold, längre ut nummer 6 Power Diamond och sedan nummer 2 Santiago. 4 Sov gott och 5 Ancona där framme, följda av 1 Golden Dreams och nummer 3 Appel Gold, sedan 2 Santiago och 6 Power Diamond. Nummer 4, Sov gott leder. Längden före 5 Ancona vid rail finns 1 Golden Dreams. Utvändigt är nummer 3 Appel Gold. Längre ut avancerar 6 Power Diamond. Avslutade gör nummer 2 Santiago. Hästarna ute på långsidan med 4 Sov gott. 5 Ancona längre ut 6 Power Diamond. Vid rail 1 Golden Dreams mellan hästar 3 Appel Gold. Avslutade gör nummer 2 Santiago. 4 Sov gott leder. Vid rail finns 1 Golden Dreams. Utvändigt är 5 Ancona. Lägger ut nummer 6 Power Diamond. Så avancerar 2 Santiago. Avslutar nu. Det gör nummer 3 Appel Gold. 4 Sov gott med 6 Power Diamond utvändigt. Längre ut nummer 2 Santiago. Sedan 1 Golden Dreams och 3 Appel Gold. Avslutar gör 5 Ancona. Nummer 4, Sov gott. Nummer 6, Power Diamond. Och nummer 2, Santiago, när hästarna kommer in på upploppet. Längst ut nummer 3, Appel Gold. 4, Sov gott. 6, Power Diamond. 2, Santiago. Längst ut nummer 3, Appel Gold. Det är 4 hästar som strider om det här. 4, Sov gott. Nummer 6, Power Diamond. Nummer 2, Santiago. Men fortast går nummer 3, Appel Gold, som kopplar greppet. Nummer 3, Appel Gold.